önskar det fanns ett sätt att äta bröd på som gjorde att man inte blev så mjölig. Du har någonting där. God afton. Vi avbryter ordinarie sändningar för ett extrainsatt meddelande. En rörelse svep genom Sverige. Människor har hittat ett sätt att äta bröd utan att bli mjöliga om händerna. Vi pratar såklart om bröd med korvrörelsen. Ja, entrepreneur of the year. Och jag har fortfarande inte ett sätt som jag kan äta korv på utan att bli frotte på händerna. God morgon. Vi avbryter ordinarie sändningar för ett extrainsatt meddelande. I hela landet testar folk den nya uppfinningen. Korv med mos. Det är alltså ett mos man håller i när man äter korv för att inte bli flottig om händerna.